Smakade det bra? Det var jättegott. Säkert att du inte ska ha mer. Jag måste ju kasta det här annars. Mm, det är bra, tack. Okej, men du vet att det finns. Han sa han vill inte ha mer. Jag är proppmätt. Det här var helt underbart. Mm, det var jättegott. Tack. Allora, har ni hittat någon appartement? Det är klart, lite går jag alltid ner. Ja. Du vet att vi försöker. Men det är inte så lätt om man vill bo centralt. Men måste ni det då? Ja, det måste vi. Ja, men det är svårt för oss att bo i samma område som jag jobbar. Med tanke på... Och så har vi alla våra vänner här, men oroa dig inte för det nu. Francesca, jag är två pädre. Det är klart att jag oroar mig för sådana saker. Din mamma också. Man måste ha en familj, måste ta hand om den familjen. Och man har en familj. Ni är bara två. Vad ska ni göra sen? Så farligt är det väl inte. De letar ju efter en lägenhet hela tiden. Man måste ta sin barka, si deve portare. La barca in porto, quando il mare è grosso. Vad betyder det? Inget. Det är inte ni som behöver bo där och så farligt man är det. Man måste ro den båten man sitter i. Det är inte ni som behöver bo där och så farligt är det inte. Vi trivs. Och jag menar, visst är det lite trångt, men vi går inte precis på varandra. Alltså, får vi någonting så är det jättebra. Får vi inte någonting så är det inte hela världen. Eller hur? Ja. I värsta fall så kan ni ju alltid flytta hit.